och välkomna till en ny vlogg på min kanal. Och ett nytt år 2023. Alltså jag har saknat att vlogga, för jag har ju haft en liten paus nu över jul och nyår. Hela december så vloggar jag ju, och november vloggar jag ganska intensivt, nästan varje dag. Så det kändes väldigt konstigt att liksom inte göra någonting på typ 2 veckor. Jag har varit ganska rastlös och känt att jag längtar verkligen tills jag ska ta fram min kamera och börja vlogga igen. Jag fick faktiskt sminkborstar i julklapp. Den här bland annat. Alltså jag brukar inte använda highlighter så ofta, men sen jag började använda den så har jag faktiskt använt highlighter nästan varje gång jag har sminkat mig, för att den här verkligen så här blandar in den så himla fint. Jag hoppas i alla fall att allt är bra med er och att ni har haft en bra jul och nyår. Jag tycker i alla fall att det är skönt att det är över nu och man kan komma tillbaka till verkligheten igen liksom. Just det, jag kan visa er detta, för under tiden som jag inte vloggade så fixade jag faktiskt här inne i sovrummet lite. Och det kan man inte tro nu, för att nu är jag jättestökt igen. Jag har fortfarande inte packat upp vår resväska sen vi var iväg. Men jag ska göra det idag. Det är på min att göra-lista. Men det jag gjorde var att jag fixade här inne. Här har vi ju liksom haft typ vårt förråd. Så vi har inte haft våra kläder här. Men nu har vi det. Jag flyttade in alla kläder här. Här är Sebbes kläder. Sen då allt som har legat i lådor har vi här. Jag skulle vilja ha antingen någonting som hänger här på väggen eller någon annan ställning där man så här kan hänga kläder som man har använt en gång men som inte behövs tvättas. Typ som jeans och sånt här. Och sen då allting som var här inne. Alltså nej. Jag hatar när de är bland kläderna, för att de går upp och lägger sig i kläderna och så blir allting extremt hårigt. Nej, och sen då här där kläderna var är allt som var i garderoben. Så ja, så här ser det ut här. Jag hade velat ha ett hyllplan till här. Men det har jag inte. Här är väldigt bra sorterat. Här är denna. Liksom, kolla här. Det här är typ en dröm. Och sen då i denna så har vi alla våra jackor. Nej, missa nu får ni gå ut. Stor Mise kommer upp. Jop. Så. Då stänger vi här. Jag behöver fixa till mitt hår lite. För senast jag tvättade i förrgår så gjorde jag liksom ingenting med håret. Jag hade inte i några stylingprodukter eller någonting. Jag bara lät det vara. Och då blev det inte snyggt. Så jag ska bara blöta ner håret lite. Gud vad blöt jag blev. Det här känns lite smartare. Jag har köpt en bättre sprayflaska. Tror jag. Jag tror jag beställde det. Som är på väg hem. Som jag har en så här jämn mist. Som liksom mistar hela tiden istället för så här sprut. Så kör jag lite gelé bara. Det här är så här, min lata rutin när jag inte orkar göra någonting med håret direkt. Det är bara i med gelé. Då blir jag liksom bara mitt hår så här lite vågigt typ. Nu måste jag ha en kopp kaffe. Alltså jag längtar så mycket tills det börjar bli vår och det faktiskt blir ljust. En sak som jag behöver hålla koll på idag, det är att jag har ett möte 3. Och det får jag inte glömma bort. Men annars så måste jag måste ta disken i köket. För att jag gjorde matlådor igår. Och jag orkade inte diska sista gången. För när jag gör matlådor så gör jag ju 3 olika maträtter. Så efter varje maträtt så behöver jag ju diska. För att jag ska kunna använda sakerna igen och för att det liksom inte ska bli alldeles för mycket disk. Och när jag liksom hade gjort den tredje maträtten och jag hade diskat 2 omgångar så var jag ganska trött på det, så jag lät det stå och tänkte att jag tar det imorgon. Så jag behöver ta det idag. Jag behöver fixa in i sovrummet.
Jag ska plocka undan allting. Och sen så ska jag även ta och städa lite där inne, för att det har blivit så himla stökigt uppe på vår sänggavel. Det blir det så himla lätt, för att vi bara ställer saker där. Och så ställer vi ännu mer saker. Och så kommer det ännu mer saker. Så det är dagens planer. Jag skulle egentligen vilja ta ner julpyntet idag, för jag är så trött på julen nu. Jag har haft det uppe länge. Men jag tänker att jag ska göra det imorgon. Och självklart ska jag filma det också, så vi får ta ner julpyntet tillsammans. Och så ska jag ta upp all vanlig inredning igen och inreda på nytt. Sånt här typ litet mål som jag satt upp för mig själv för flera månader sedan, det var att jag skulle börja äta 2 frukter om dagen. För att jag är jättedålig på att äta frukt. Jag äter i princip aldrig frukt. Jag äter färska grönsaker mer ofta, men det är inte så ofta. Alltså jag tycker verkligen att så här, färsk frukt, färska grönsaker, alltså det är verkligen lyxvaror. Alltså om man har det hemma och så här äter ofta, det är verkligen lyxmat för mig, för att det är dyrt, det är svårt att ta vara på allting. Frukt ligger och blir dåligt snabbt. Liksom, jag känner att det blir väldigt mycket svinn också när man köper frukt. Man köper kanske en klase bananer och man hinner inte äta alla. Man kanske köper äpple, man hinner inte äta alla. Man får slänga mycket. Så det är liksom, det blir väldigt dyrt också på det sättet att man inte alltid hinner äta upp allting. Så frukt har vi alltså i princip aldrig hemma. Och samma sak med färska grönsaker. Jag använder väldigt mycket grönsaker när jag lagar mat och sånt här, men det är frysta grönsaker. Men då för några månader sedan så satt jag som ett mål för mig själv. Jag ska äta 2 frukter om dagen. Och det har inte gått så bra, för att jag är så dålig på att äta under dagen. Jag kommer inte ihåg att äta. Jag har liksom alarm på när jag behöver äta lunch. För om inte jag har ett alarm så kommer jag inte ihåg att jag ska äta. Och att då också hinna klämma in 2 frukter under dagen, det är liksom, det har inte gått bra. Om man säger så. Det är många dagar då jag inte har ätit frukt. Och då har jag ändå liksom så här suttit och gjort ett matschema till mig själv där jag ska pricka i när jag har ätit. Och för att jag, alltså göra allting för att jag ska komma ihåg det. Men jag gör inte det. Men nu kör vi. Banan. Men det jag försöker göra när jag handlar frukt är att jag köper inte så mycket. Jag köper exempelvis 3 bananer och 3 äpple typ. Hellre att jag typ behöver gå, springa in på ICA, vårt lokala ICA här liksom, och gå in och köpa mer under veckan. Hellre det än att det liksom ligger och blir gammalt här hemma. Det är det som är svårt med frukt. Det är liksom så här svårt att planera in det. Så, nu ska jag ta tag i sovrummet. Ta-da!
I den här påsen är bara återvinning. För vi hade julklapparna här i och sen så har vi öppnat alla grejer. Så det är bara det som är kvar. Så det här behöver jag bara sopsortera. Och som jag sa innan så har inte någon av oss orkat packa upp grejerna sen vi var iväg. Vi har tagit upp lite saker, så här grejer som vi behöver. Men det ligger fortfarande kvar lite grejer. Det är inte så farligt faktiskt. Det är bara smyrkesbyxor, ett linne, lite grejer som behöver läggas i tvätten. Och sen är det faktiskt bara min locktång som jag hade med mig. Jag är så taggad på min lunch idag. Jag har gjort en sallad på quinoa, vit quinoa. Jag har haft i strimlad morot, lite blandat salladsblad. Vad har jag med? Tomat. Och sen så har jag så här en veggoschnitzel. Och sen så har jag gjort tzatziki. Och alltså ni vill inte veta hur mycket vitlök där är i den här. Jag är ju en vitlöksälskare. Ja. Gott. Min lunch var så god. Nu så ska jag bara göra mig lite redo för mötet jag ska ha. Jag ska ha ett litet möte med en redovisningsbyrå, eller vad det heter. För att jag behöver lite hjälp med mitt bokslut och allt annat med mitt företag. Egentligen så skulle jag göra allting själv, det var det som var tanken. Och Sebbe skulle hjälpa mig, men sen så har det hänt så himla mycket det här året. Ingen av oss har haft liksom tid på att titta på grejerna och haft tid att ta tag i det. Och så har vi haft tusen andra saker att tänka på och så har vi inte gjort det. Så nu blir det lite så här stress med att få det gjort. Och så hittade Sebbe det här företaget som fixar det åt en. Och så har jag så här mejlat lite fram och tillbaka. Så idag så ska vi ha ett möte om allting. Och jag har fått en offert på hur mycket det skulle kosta och så här. Och så har jag tänkt att jag ska nog använda mig av dem nästa år också. För att jag, alltså så här, jag har försökt att läsa igen. Alltså det är så krångligt med allting som har med skatt att göra. Det är liksom så här, jag har varit inne på Skatteverket, jag har läst igenom deras guider och på Verksam och, eller vad fan det heter, jag vet inte. Det var också en sån här hel bokguide man kunde läsa, men alltså jag blir inte mycket smartare om man säger så. Det är mycket saker jag inte förstår själv. Och det är ju väldigt viktigt att det blir gjort ordentligt. Annars kan man åka först för skattebrott. Och det kanske man inte vill. Så jag känner att jag lämnar över det till någon som faktiskt kan på riktigt så att det blir rätt gjort. Så behöver inte jag springa runt och tänka på att jag kanske har gjort någonting fel. Och så vidare. Ja, alltså jag gör ju videos på sociala medier. Så ja, jag filmar mitt liv och lite sånt här. Så, nu är jag färdig med mötet och precis ungefär samtidigt som mötet var slut så blev även tvätten färdig. Så det var ju ett bra sammanträffande. Det var någonting konstigt med tvättmaskinen. Alltså jag var här inne innan och så typ sköljde den ut vatten. Och så typ sprutade vatten överallt och det kom vatten på hela golvet. Jag vet fan vad som hände. Nu ska vi se om jag kan filma det här lilla paketet. Egentligen två paket för jag har fått ett innan. Alltså jag är inte så här jättestort fan av Amazon.
Men vissa saker finns bara där. Till exempel de här nagelgrejerna. Så då får man ju bita ihop och beställa därifrån. Men jag gillar inte det här med att man så här handlar från olika säljare. För nu köpte jag liksom de här två olika grejerna och så kom det olika paket och ja. Jag vet inte, jag så här, jag vill ha allt i en beställning. Jag ska försöka filma det här nu. Det är väldigt mörkt. Det är det. Jag vet inte fan vad jag ska filma egentligen. För att det är mörkt överallt. Kanske i sovrummet. Så kanske i sängen. Och sen att jag använder lampan också. För att den ger lite varmt ljus. Så det kanske så här neutraliserar sig lite. Fan, jag har spillt kaffe där. Jag ska självklart ta och visa er här i vloggen också vad jag har köpt. Jag har köpt lite nagelgrejer. Alltså jag älskar att ha fixade naglar. Det är liksom, alltså känslan. Ni som vet, ni vet. Jag brukar bygga med gel. Och majoriteten av mina gelprodukter, de är köpta på Nagelgiganten och alltså jag tycker inte de är så bra kvalitet. Deras färgade grejer, de täcker inte särskilt bra och det blir inte så snyggt och det är typ, jag vet inte, de är så här lite separerade, det ser inte fint ut. Deras produkter håller inte så länge på mina naglar. Jag vet att många tycker om deras produkter, men jag har inte varit så nöjd med det. Alltså jag har fått upp så mycket nagelmaterial på min TikTok och så började jag googla på de här nagelmärkena som jag såg att andra använde. Och då såg jag att det fanns på Amazon. Så jag köpte en sån här, Builder Base Amelie, kanske märket heter, jag vet inte. Och detta är så här lite allt-i-allo produkt. Det är både en bas så man kan stryka på som ett baslager och sen så kan man använda den för att bygga lite mer tjocknad på naglen. Så att, vad heter det? Det har blivit så himla populärt att göra. Alltså bara en förstärkning av naglen typ. Man bara lägger på sin naturliga nagel, kanske förlänger lite på vissa ställen. Istället för att använda tippar och sånt här så använder man bara en sån här för att göra det. Jag är taggad på att testa den här och se vad jag tycker. Glöm inte bort att följa mig på TikTok. Eller Instagram. Jag kommer att publicera lite nagelmaterial där. För att jag, alltså jag tycker det är kul att hålla på med naglarna. Så jag tänkte att när jag fixar naglarna så kommer jag filma det. Och så kommer jag lägga upp det på TikTok och Instagram. Och jag är absolut inget proffs på det här. Så jag, alltså jag kan inte så här ge en tutorial typ på hur jag gör. För jag vet inte. Jag kanske inte känner att jag är rätt person till att göra det. Men det finns massa material bara. Kolla på YouTube och sånt här. Det är så jag har lärt mig hur man gör. Alltså när jag använt det några gånger och sånt här så kan jag nog visa en YouTube-video hur jag gör i någon vlogg. Och kanske förklara lite mer. Men något som jag kände att jag ville ha lite mer av, det var alltså lite mer färgval. Kunna ha lite olika färger på naglarna. Så jag köpte ett set med alla de här. De är inte jättestora. Alltså det är ganska små. Men alltså för bara mig. Att jag gör naglar på mig själv så kommer de här ju hålla länge. Man fick till klistermärken som man kunde sätta så här på toppen. Så att man liksom ser vad det är för färg. Det gjorde jag faktiskt igår. Så här målade ut. Och jag hade i UV-lampan och sen klistrade på dem så här. Så att jag kan se vad det är för färg. För det... Bang! Här välte jag hela hemmet. Det står... Jo, det står siffror här bak. Men det är liksom ingen... Inget färgnamn, där är ingen bild på vilken färgen är så att istället för att behöva öppna alla så är det lättare att bara kolla så här. Ska jag visa några av mina favoriter, det kan jag göra. Den är bara helt vit och det är skitbra att ha för jag tycker om fransk manikyr. Jag älskar att ha fransk manikyr på tånaglarna och jag älskar även att ha liksom fransk manikyr på naglarna. Nu är inte mina naglar fixade. Jag har faktiskt tagit av det jag hade på mina naglar för att jag tänker att jag ska fixa mina naglar. På fredag. Och sen en annan färg som jag också tyckte om, det är den här. Den är så här hudfärgad. Det passar liksom typ till allt. Och självklart så länkar jag allting ner i beskrivningen som jag har köpt. Så kan ni, om ni är intresserade av de här så kan ni mer kolla på färgerna där. Den här är också jättefin. En nyans med guldigt glitter. Jättefin.
Och sen den här är jag väldigt sugen på att köra på fredag. När jag ska fixa naglarna. Jag tyckte den här var väldigt fin. Men ja, det var det jag beställde på Amazon. Nu har jag ju inte testat och vet inte hur kvaliteten är på dessa. Men det var väldigt bra recensioner. Vi får se vad jag tycker. Jag återkommer om det liksom är bra. Alltså väldigt bra pris på grejerna. Och jag skulle verkligen alltså rekommendera om ni tycker om att ha fixade naglar. Och ni känner att ni har tid att sitta och pilla med det och tycker det är kul. För att jag måste säga det, alltså det är tidskrävande. Det tar lång tid att göra sina egna naglar. Efter ett tag när man har blivit bättre så går det såklart snabbare. Och alltså man sparar så mycket pengar på att göra sina egna naglar. Och särskilt om man bara så här inte vill typ förlänga dem. Utan man bara vill förstärka dem lite. Och ha en färg. Typ en färgad färg. Eller göra någon liten enkel design. Så alltså verkligen. Så enkelt att göra hemma. Man behöver liksom bara då den här. Och sen en UV-lampa. Några filar. Kanske några penslar och så här. Och sen så behöver man inte mer. Och det sparar man mycket pengar på om man gör det själv. Jag fastnade lite framför datorn. Men nu så ska jag komma ihåg att äta min andra frukt. För nu börjar jag bli lite så här småhungrig. Alltså jag vet fan, det här äpplet är jätteäckligt här på den här sidan. Men jag ska se om jag kanske kan skära det på mitten. Så kanske jag kan äta ena sidan i alla fall. Det är typ så här genomruttet genom hela äpplet. Så jag tror nog inte jag ska äta detta. Vi testar det här andra. Som det jag sa innan. Alltså, ibland hinner de liksom bli dåliga innan man hinner äta upp dem. Vi hörde dig. Tjena. Ja. Nej, det funkar inte den lampan. Ja, här har vi vår supergoda kvällsmat. Sebbe måste slänga i sig maten för att han ska raida snart. Jag får gå själv idag, annars brukar jag och Sebbe gå. Okej, ska du gå på toa, Siri? Annars brukar jag se på gå tillsammans nu på kvällen också. Men det hinner vi inte idag. Och så var jag så snäll och erbjöd mig att ta bajset. Jag ska också ta med lite återvinning som jag ska gå och slänga också ändå på vägen. När jag ändå ska ut. Det regnar fortfarande. Det har regnat hela dagen. Så jag kommer bli blöt. Jag blir blöt imorgon, så jag kommer bli blöt nu. Mina byxor som jag hade på mig imorgon har fortfarande inte torkat. Men i morse så dog mina AirPods när jag var ute på min runda. Så det var skittråkigt att gå. Men jag har laddat dem. Så nu har jag i alla fall någonting att lyssna på. Det är så himla tråkigt att gå utan musik och sånt här i öronen. Är du färdig? Tack. Hej då! Jag låser inte, Sebbe. Du får låsa. Nej, men inte det. Jag märker att man går in. Ja. Hej då. Du har lyckat väl, va? Ja. Men jag har inga händer att låsa. Va? Jag har inga händer att låsa. Nej, men jag vill att du ska låsa. Okej, okay, ja. Hej. Ja, hej. Alltså, mina lurar har seriöst legat på laddning hela dagen. Och så går jag ut på min lilla runda och så hör jag att det så här klickat in i rätt när batteriet på sig ut. Så jag bara, men det måste vara något annat för att de har lagt på laddning. Går en bit, jag börjar på liksom min långa runda. För bara, ja, mina hörlurar är ju laddade så jag kommer kunna lyssna på en podd i en timme liksom. Så dör de. Och så ser jag att de har inte alls blivit laddade. Så jävla tråkigt. Så jag har gått i typ 50 minuter i totalt tystnad. Och det har varit skittråkigt. Jag har fått på mig pyjamas. Den här fick jag i julklapp. Jag älskar att ha på mig pyjamas. Det är så himla mysigt. Jag har massa strumpor att sortera. Men de har liksom legat i tvättkorgen nu i typ 2 veckor. Så det får väl göras.
Nu är jag lite så tvungen för nu har det hällt ut dem i sängen och jag vill inte sova med strumporna. Vi ska köpa nya strumpor sen och då ska vi köpa så att vi inte har samma färg på strumporna. För att jag vill bara ha svarta och vita strumpor. Och sen så, Sebbe bryr sig inte om han har så här fula färgglada strumpor. Så han får ha strumpor med någon form av färg. Så att det så här är lättare att se vems strumpor som är vems. Så att det blir lättare när man ska para ihop dem. Men jag behöver verkligen köpa nya strumpor. Alla mina strumpor är så här helt stenhårda typ. Sönder typ överallt. Och då är jag ändå slängt hur många som helst som har varit typ så här en sytråd. Men det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas verkligen ni har tyckt om den. Och jag hoppas verkligen att ni ser fram emot de kommande vloggarna det här året. Ni får ha det jättebra så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!